Hallå! Vilken härlig dag vi bjuder på. Solen strålar, gnistrar. Ja, en sån där magisk dag när man inte vill gå in och äta lunch utan troligtvis fastnar i en solgrotta någonstans eller rent av ner på Freds utegrill och tar en hamburgare. Ja, det är bara att passa på att njuta. De här solstrålarna på vårkanten får man mycket energi av och ja, jag ska nog ta och stanna ute hela dagen själv. Lite annat som har hänt under dagen. Vi har öppnat upp den stora parken. Stora parken är öppen alltså för säsongen. Den svarta linjen där vi sprutat gigantiskt mycket snö. Ungefär en 200 000 kubikmeter snö har vi lagt i parken och byggt stora svarta hopp. Till helgen så är det tävlingar i parken och det är många stora duktiga åkare som kommer droppa in. Och har ni inte möjlighet att se den på plats så kommer allting livestreamas. Vi kommer lägga ut en länk så ni kan följa det och se vad som händer och sker i parken. Hallå Samuel, hur är läget? Det är bra tycker jag. Kul att parken öppnar för säsongen, det är premiär idag. Ja, sjukt kul och de har gjort ett riktigt bra jobb i år med hoppen och det är bra. Kommer det bli mycket åkning i parken för din del i vinter? Hela tiden hoppas jag på. Så mycket som möjligt. Men Samuel, du är ju parkinstruktör på Kläppen och håller i lektioner. Så vill man lära sig någonting mer, då kan man hyra dig. Eller rättare sagt, boka dig heter det va? Ja, absolut. Det är bara att gå in till receptionen borta i Tranan så löser vi det. Självklart så finns det parker i olika smaker. Vi har en blå parken öppen. Och vi har en grön park som passar egentligen för hela familjen. Nedanför den gröna parken så hittar ni barnområdet. Barnområdet har ju allt ni kan tänka er med olika roliga hinder och svängar runt. Ni har gungor och vi har en stor snöhög att leka i. Hjärtligt välkomna. Jag hoppas vi ses på berget.